kunde vi ha sagt innan också, toccata. Mm. Vad blir det om man översätter till svenska? Har du koll på det? Nej. Jag tycker att det gör ingenting. Spelar man så bra som du gör så gör det. Men toccata skulle man ju fritt kunna översätta till jag provar. Och toccatan har en historia av att det började inom orgelvärlden att man skrev små toccator för att prova. Man kom ofta till ett nytt instrument. Då fick man liksom prova igenom. Det var nog inte många tangenter du inte provade nu, tror jag. Sen, kom ihåg det här namnet, va? Om 3, 4, 5 år så kommer dyka upp William Strand, kommer dyka upp, och då kan du sitta hemma och säga jo, men när vet oktober 2016 hörde jag honom. Jag förstod precis hur det skulle gå. Lycka till med övandet. Tack.